varför försäljningsperspektiv är så otroligt viktigt för din verksamhet, så har vi tre svar till dig. Det första, det är att du blir mycket mer noggrann med din tid. Och då menar vi gå på mingel, göra träffar, ett möten etc. etc. Du väljer rätt och prioriterar rätt. Nummer två, du får mycket skarpare marknadsföring när du också förstår beslutsprocessen hos dina kunder. Och det får man först vid ett försäljningsperspektiv. Och nummer tre, och kanske det absolut viktigaste av allt, du prioriterar rätt i ditt arbete. Måndag morgon, om kalendern gapar tom, ja men då vet du att det är bara att boka möten och se till att gå ut och skapa magi på marknaden. Vill du veta lite mer om det här? Klicka på länken här i videon så kan vi ses och prata lite mer om det. Ha det bäst nu.